2-1 i set i den här kvartsfinalen. Ta oss igenom matchen. Jo, men det var en riktigt bra match. Vi lyckades ha superbra servpress i första set. Och allt funkade för oss. Så vi lyckades faktiskt vinna 21-10 där, så det var riktigt bra. Och då finns det en tendens att man kanske blir lite lägre till andra set. Och det visade sig, för de hade lite initiativet i andra. Vad var det som gjorde att ni knöt ihop det till slut? Jag tycker jag litar på Victor serve helt enkelt. Och då bara stod det här på block och var kvar. Pressade, och de har dålig läge när det är offboll helt enkelt. Så då fick vi upp några bollar, gjorde några smarta spel. Och då kom vi bara, jag gjorde mindre misstag än vad de gjorde helt enkelt. Och Fabian gjorde uppenbarligen rätt att lita på din serve och sluta med 2S. Ja, det var fantastiskt. Jag bara gick för det. Exakt samma ställe nere i konen hittade jag 2 gånger i rad där. Vad behöver ni förbättra till semin? Jag skulle säga att jag behöver vara lite starkare på side-out när det kommer till nära lägen. Det är viktigt att passa sig jäkla bra, så att jag måste bara göra slut på bollen helt enkelt då. Det skulle jag säga är det snarpigaste. Jag tycker att min mottag har varit bra, vår mottag har varit ganska stabil idag. Absolut. Så det är bra, det är skönt. Ändå om det är lite vind.